Gången. Ja, kör vi. Introt. Nu är det resans början här. Nu har vi en bromsning. Nu kör vi mot nya äventyr. Och första stoppet blir väl Köpenhamn. Då. Vi ska sätta bromsen. Köpenhamn. Oj, oj, oj. Köpenhamn. Och Köpenhamn! Köpenhamn, my darling! Det är lite sen just nu. Sen? Seg. Seg. Och seg. Det är en svinsnabb. Jag har aldrig sett en sån här snabb. Jag kan ju vara på centralen mycket längre före dig. Mycket längre före? Ja, mycket längre före. Och så hinder. Nej, så att jag åker nog i förväg och parkar den här rackaren. I alla fall. Ja, mot Köpenhamn första stoppet och sen så åker vi vidare mot Köln, tror jag. Köln, det här är tågstationen, där ligger en sån här boj. Kan dra första stoppet. Elva, skit i det. Vi klipper där. Här har vi Göteborgs underbara centralstation. Vi ska parka den här. Det är snyggt. Sen så lägger vi ner.